De svenska historiedagarna 2022 äger rum i Uppsala, närmare bestämt i universitetshuset här bakom mig. Vi ska nu få höra professorn i idé- och lärdomshistoria, David Dunér. Han har just kommit ut med en stor bok om den tidiga svenska idéhistorien och gör här ett försök att beskriva idéhistorien under den gamla tiden, så länge sedan att det inte finns några tryckta källor att luta sig emot. Varför tänker vi som vi gör? Var kommer detta tänkande som vi har? Det går nästan inte en minut, inte en timme, utan vi tänker tankar som tidigare generationer har tänkt och är en förutsättning för det vi tänker. Och det är det som jag tycker är idéhistoria och idéhistoria. Att gå tillbaka genom historien och förstå hur tankar och idéer har format den värld och det tänkande vi har idag. Så i den här föreläsningen har jag tänkt att gå igenom ett antal viktiga händelser, teman, idéer, uppfinningar som människan har gjort genom historien som har förändrat vårt tänkande i grunden. Och det är idéer om naturen, om samhället, om människan, oss själva och vilka vi är. Och var kommer detta tänkande som vi har? Och en utmaning som jag gjorde när jag skrev den här boken som heter Svensk idéhistoria, forntid, medeltid och renässans var att sträcka historien bakåt i tiden. Alltså när man har skrivit svensk idéhistoria tidigare så har det alltid börjat med medeltiden då vi har skriftliga källor. Men min utmaning i den här boken var att gå bakåt och se vad kan man få reda på vad människor har tänkt och vilka erfarenheter och tankar och idéer de har haft längre tillbaka i tiden. Är det möjligt? Naturligtvis måste de ha haft idéer och tankar tidigare i historien. Men hur gör vi för att komma åt dessa idéer? Och ett sätt är ju att använda sig av det arkeologiska materialet, tingen, som i spår av inte bara händelser och verksamheter och det ekonomiska, sociala livet, utan det är också spår av idéer och tankar. Så att i den här boken börjar jag 13 000 före Kristus, när vi tror omkring den tiden de första människorna vandrade in i det som senare kom att bli Sverige. De var renskötare som följde renjordarna på deras vandring på dessa tundraområden som isen lämnade efter sig. Men vad tänkte de? Skulle vi möta dessa människor så skulle vi genast känna igen dem som människor. Vi skulle genast känna att de var lika oss på något sätt. Att de hade erfarenheter, kunskaper, de hade samma existentiella utmaningar som vi har. De skulle kunna göra observationer och dra slutledningar. De skulle ha metaforer. De skulle ha ett språk som vi visserligen inte skulle förstå ett ord av. Men vi skulle genast känna att det var människor. Men samtidigt skulle vi också upptäcka att de var väldigt annorlunda oss. Att det är mycket som vi inte skulle förstå. Och skillnaden där ligger ju inte naturligtvis i någon biologisk förändring hos människan, utan genom historia, kultur. Detta att vi lär oss av varandra. Och det är det jag skulle säga, kultur är, det är vår förmåga att lära oss av andra människor och förmedla detta från generation till generation. Och den här förmågan att förmedla information och kunskaper är någonting som bygger upp vår historia och det som gör att vi är de vi är. Så tingen är ett material som vi skulle kunna använda för att se på människors idéer. På den här bilden, tagen på 1930-talet
av Ernst Manker föreställer, eller vi ser en man från Mittådalens sameby som liksom sträcker sig in mot den här klippan i Flatruvet i Härjedalen, där han kunde se bilder av renar och älgar och björnar som en renjägare för så där 4000 år sedan hade gjort. Så vi kan sträcka oss in genom historien och förstå någonting av de människor som fanns tidigare. Och jag är övertygad att vi kan förstå dem. Naturligtvis finns det olikheter, men att vi ändå delar något mänskligt med varandra. Så vad är det som förändrar idéerna? Och det är ju våra redskap för att våra tankeredskap, våra som bilder och ting som vi använder för att tänka med. För vad som är speciellt med tingen är att det är också någonting som vi använder i vårt tänkande. Vi föreställer oss lätt att vårt tänkande finns här i huvudet. Men det fantastiska är ju att vi faktiskt i vårt huvud kan skapa bilder eller föreställningar om världen utanför vårt huvud. Och vi kan påverka världen genom vårt tänkande. Och på motsvarande sätt så kan världen, eller påverka världen, vårt tänkande. Och det är det som är framgången med människan som art, att vi kan förändra vårt tänkande när världen förändras. Och vi kan förändra världen när vi vill att den ska passa oss bättre. Att vi kan anpassa världen till oss. Och det är det här samspelet mellan vårt tänkande och världen som är lite av ett tema i den här försöket till en ny svensk idéhistoria. Men det som allting går tillbaka till egentligen är människans fantastiska förmåga att sätta sig in i andra människors tankar. Det är det som är det fascinerande, och det är det som är också något utmärkande för människan, att vi kan förstå en annan människa. Vi kan resonera kring våra egna tankar, men vi kan också träda in i andra människors huvuden och förstå något om hur de föreställde sig verkligheten. Ett exempel på hur tingen också bär på idéer är den här Havängsdösen, ett gravmonument på Österlen i Skåne, för rest ungefär 3500 före Kristus. I det monumentet så finns ju också föreställning om minne om en människa som ligger i detta gravröse. Det handlar inte kanske först om vem den verkliga människan är som ligger i graven, utan människorna som överlevde, vilka föreställningar de hade om den människan, hur de ville beskriva den personen med sina gravgåvor, vad det var för den personen hade för plats i hierarkin, om det var en man eller en kvinna, eller ung eller gammal. Så ger det föreställningar om människors idéer om, eller föreställningar om de människor som levde då. Men där finns ju också tanken om livet efter döden, att det finns ett liv efter döden, att det människan inte vill göra, eller det människan vill undvika i allra högsta grad, det är att inse att världen är meningslös, att döden är meningslös, utan det måste finnas en mening med döden, eller att det inte finns någon död, utan vi bara går vidare till en ny verklighet. Så att de här gravmonumenten talar mycket om en tid efter jordelivet. Men vad det här monumentet också är uttryck för är en stor revolution i mänsklighetens historia som förändrade människans förhållande till naturen och samhället, nämligen jordbruksrevolutionen, som trädde in ungefär 3900 till 4000 före Kristus här, åtskilja tusentals år efter det sker i Mellanöstern. Men det är en revolution för hur människor lever. Vi kan se det arkeologiska materialet, hur vi får nya produkter,
nya föremål, men också det som är gåtan här är ju varför gick man över till jordbruket? Därför tittar man på det arkeologiska materialet så har människor, de skeletten bär spår av förändrade levnadsförhållanden. Hälsan blev sämre, livslängden blev kortare. Vi ser spår av sjukdomar och epidemier, förslitningsskador. Vilket tyder på att människor har börjat arbeta mer än vad de gjorde tidigare. Och de har också bär spår av hierarkier och ojämlikheter. Organiserade konflikter. En rad negativa företeelser träder fram i samband med jordbruket. Och varför går människan in i detta som en del skulle betrakta som en fälla? Gått in i ett liv som är på många sätt väsentligt sämre än det jägarstenålderns människor hade. Nu ska man kanske inte romantisera jägarstenålderns tid med att den var så himla trevlig och så. Men mycket tyder på att man behövde arbeta mindre då för att överleva och få in det som man behövde för att leva. Så människan träder in och blir mer beroende också av klimatet och vädret och tvingades planera inför framtiden. Och en förklaring till detta är denna fantastiska nya livsstil som jordbruket innebar. Nya fantastiska maträtter, gröt och sådana smaskiga saker. Och också nya sociala relationer, nya fantastiska föremål. Senare under jordbrukstiden så inträdde ju metaller, brons, koppar. Så det är ett fantastiskt nytt sätt att leva. Man blir bosatt och får andra sociala relationer. Men inte bara det. Jag tror att det finns idéhistoriska förklaringar också till jordbruket. Och det är människans ständiga sökande eller behov av att få kontroll över sin tillvaro. Jägaren var naturligtvis också orolig för framtiden. Skulle jag få mina jaktbyten? Ja, han kunde göra några magiska riter eller på andra sätt framkalla. Men så mycket mer kunde han inte göra för att föregå framtiden. Medan jordbrukaren verkligen kunde göra någonting åt det. Han kunde planera inför framtiden och jobba hårdare och odla marken och försäkra sig om att kunna få en skörd även nästa år. Men det som också jordbrukaren hamnade i är ju också ett liv där man inte kunde förutse konsekvenserna av våra val och våra handlingar. Och det tycker jag också väldigt vanligt genom hela idéhistorien, hur människor har svårt att förstå var vi befinner oss och föreställa oss vad som kommer att ske i framtiden och vad det kommer leda till, de val vi gjorde. När jordbrukaren satte sig ner, byggde sitt hus, odlade sin mark, så insåg han inte, eller hon, att det här kommer göra att jag kommer behöva arbeta mera. Och jag arbetar gärna mycket mer för att få den här lovande rikedom av föremål och maträtter som jag önskar mig. Bonden kunde inte heller förutse att det skulle bli flera barn och därmed flera att mätta. Och därmed mer arbete som behövdes göras. När man lägger ner arbete på den mark som man odlar så vill man ju också försvara den till sista stund. Till sista man. Att man lämnar inte ifrån sig denna mark och försvarar det. Och därför den mark och de tillgångar man har drar till sig tjuvar och skapar konflikter.
Så att det följer ett antal sådana händelser som man inte kunde förutse. Men med jordbruket så kom ju också nya uppfinningar som hästdragna vagnar, ylletextiler, dekorerad keramik, hjulet. Senare också metaller som koppar och järn och brons. Men en tredje faktor som jag skulle vilja ta upp när det gäller själva forntiden, alltså stenåldern och bronsåldern, är ju hällristningarna som också är en källa till idéer. De här gjordes ju i den sydliga traditionen mellan 1700 och 200 för Kristus. De mest kända vi har är ju de från Bohuslän. Ni ser där till höger från Store Massleberg i norra Bohuslän. Till vänster från Släbro Oppeby utanför Nyköping. Den till vänster är ju väldigt, väldigt märklig. Vi ser ju inte vad det föreställer egentligen. Vad vill den konstnären som gjorde detta, vad ville han eller hon säga? Vad föreställer det? Till höger är lite lättare. Där ser vi ju skepp med vad som kan tolkas som en solsymbol och bronslurar som sticker upp över relingen och bemanning. Där är ju lite tydligare vad det föreställer. Men problemet här med hällristningarna är ju att även om vi kan se vad det föreställer, att det påminner om djur eller föremål som vi känner igen, så vet vi ju inte vad det egentligen betyder. Är det bara en bild av ett skepp? Nej, vi tror ju eller vill tänka oss att det är en berättelse bakom det här, eller myt eller föreställningar. Det här skeppet står för något annat än bara vara ett skepp. Och det är där som är liksom utmaningen med hällristningarna kommer åt. En vanlig tolkning av skeppet är ju att skeppet är ju den främsta tekniken vid den här tiden och den främsta sättet för långfärda handel och för resa, en förfylld resa utöver haven. Att det är en symbol för den sista resan, för döden, färden från jordelivet till döden. Och det förekommer ju olika skeppssättningar också vid samma tid och längre fram in i järnåldern. Men det är det som är utmaningen. Men det är ändå ett intressant material som beskriver någonting om människans tankeprocesser. Att de här bilderna är någonting som användes för att tänka med. Det är någonting som de lägger ut i materien för att beskriva eller tänka med eller lägga ut minnen, berättelser. Sen är ju dessa berättelser försvunna för oss. Men en viktig revolution skulle jag också säga, där tänkande förändras radikalt i denna del av världen, är runorna. Man kan tänka sig när nordborna reste ner till romarriket i början av vår tideräkning och såg hur romarna högg in märkliga tecken i sten. Och så påstår de att detta krafts eller tecken innehåller ord och meningar och kunskaper. Att man kunde i tecken som inte föreställer någonting egentligen, till skillnad från de här skeppsbilderna som ändå påminner om skepp, så är de här tecknena innehåller ju inte något information som säger hur vi ska tolka det, utan det är ju symboliska tecken. Och det där måste ju ha varit en märklig tanke och träda in i tecknena och se öppnas upp en hel ny tankevärld. Jag minns själv när jag lärde mig läsa en gång i tiden hur fantastiskt det var att gå ut på stan och se, kunna läsa alla skyltar. Att öppna upp en helt ny tankevärld när vi har dessa tecken. Och därför var i början var runorna mycket använda som magiska tecken. De
vad för de invigna, för ett ganska slutet sällskap, få människor som egentligen kunde tyda de här tecknen, de innehöll en gåtfull magisk betydelse. De första runorna vi har i Sverige är ungefär från 200 efter Kristus. Bland annat från stenkyrka på Gotland finns det en spjutspets där det står det som man tolkat den som skriar. Vad man vill mena med det är kanske är det spjutet som viner genom luften och att det är spjutet som skriar. Det finns ett spänne, ett dräktspänne från Gårdlösa i Skåne där det står Ek unvont, och som har tolkats som då jag den lugna. Att det är den kvinna som bar det här spännet som hade låtit skriva in detta på spännet. Så det är ägarmarkeringar kan det vara. En vanlig förekommande runrisning är futarken där det står de första bokstäverna i runraden. Som egentligen inte innehåller någon mening eller information egentligen, utan det är liksom magiska tecken. Man använder inte runorna för att föra över information egentligen. Eller ingen hade kommit på eller kom på tanken att man skulle använda detta för att skriva ner hela berättelser eller historier eller har exakta uppgifter. Den hade inte de praktiska betydelserna. Senare under vikingatiden så får runorna också en minnesfunktion där de används för minnen av den person som ligger i graven. Den här bilden har stenen, rökstenen från 800-talet. Har ju blivit omtalat de senaste åren. Och den är den längsta runskrift vi har. Den är på 750 runor. Och den ingår i den här gåtfulla traditionen. Den har ju varit omtalad länge. Och man har på många olika sätt försökt avkoda dess betydelse. Det finns till och med skiffer och talnycklar till hur man ska läsa detta. Så det är ett system av gåtor som man menar nu senast att det skulle handla om kampen mellan ljus och mörker och den yttersta tiden och Ragnarök, och att det skulle kunna kopplas till vad som skedde 536 efter Kristus under det som man tror har gett upphov till Fimbulvintern, nämligen 3 års missväxt på grund av vulkanutbrott på norra halvklotet som förändrade klimatet drastiskt under några år. Och att den här minnet av klimatkatastrofen fortfarande fanns då på 800-talet. Men det var ju alltjämt en muntlig kultur, den fornnordiska religionen. Vikingatiden och järnåldern var en muntlig kultur. Här ser ni några stenar från längst till vänster där från Altuna. Inte så långt härifrån Uppsala, västerut. Som är en av mina favoriter, som handlar om Tors fiskafänge där han försöker får Midgårdsormen på kroken och försöker dra upp den så hårt så att han trampar genom båten där. Ni ser hur foten sticker ut där ur skrovet. Och sen har vi Ledbergstenen som handlar om Fenrisulven som under Ragnarök slukar Oden. Och längst till höger ser ni Oden själv. Den enögde Oden från ett fynd som hittats i Uppåkra i Skåne. Men den här fornnordiska mytologin är ju ett försök att förklara varför världen är som den är. Den har kosmogonier, förklaringar till hur världen kom till. Det finns antropogonier, hur människan kom till, och teogonier, hur gudarna kom till. Det finns en kosmologi där försöker beskriva hur världen ser ut med Midgård där människan lever i mitten och Utgård
där jättarna bor. Och skapa liksom en världsbild. Men det som är typiskt för den här muntliga kulturen är ju att de är muntligt traderade naturligtvis. Och är inte då alltid sammanhängande. Och det är olika traditioner som motsäger varandra. Och det var det som var Snorre Sturlasons utmaning när han skrev ner de här myterna på 1200-talet på Island och försökte få ett sammanhang och en förståelse bakom de här berättelserna, om de kunde säga någonting om människan i stort, men också samtidigt blir färgad av den kristna traditionen. Så de här spåren vi har av den fornnordiska religionen är uppteckningar från kristen medeltid egentligen. Men den här fornnordiska religionen är ju något väldigt annorlunda än den religion som sedan tar över. Den är uppenbart krigsbejakande och våldsam och maskulin och ojämlik historia, där den starke tar sin rätt och ska göra det och ska vara dennes plikt att ta sin rätt. Det är en sorts hederskultur och en sorts klansamhälle som beskrivs i den fornnordiska mytologin. Där man betonar ära och skam och heder. Och när en samtidigt är den ganska tolerant faktiskt. Om en kristen och en asa troende möts, så någon gång då vid den tiden så skulle den som bekände sig till asarna kunna säga till den kristna: ja, Jesus, ja, det kan ju fungera där du bor, men hemma hos oss är det Tor och Oden som gäller. Och det skulle inte den kristne kunna säga. Utan det finns bara en enda gud. Och du ska inte ha några andra gudar jämte mig. Medan den som tror eller bekände sig till asarna kunde införliva i princip alla andra religioner om man så ville. Men det finns inte heller något koherent system. Det eftersträvade inte detta som kristendomen gjorde. Försökte skapa ett koherent, alltså sammanhängande system av tankar. Utan det var mer pragmatiskt och byggde på sedvänjor och för att hålla samman gruppen. Men hade samtidigt inte heller någon gemensam organisation som kristendomen hade med sin kyrka och sina påvar och prästerskap. I den fornnordiska religionen så predikar man inte några enhetliga läror eller hade någon särskild praxis som alla skulle följa. Så det är mycket mer pragmatiskt eller inriktat på här och nu och det närvaron och hur det samhället skulle fungera. Men det som kärnan där som den fornnordiska mytologin verkligen saknar är, de kunde beskriva hur världen kom till och hur människan kom till, men det är en sak som de inte hade, och det är att förklara varför detta, vad var meningen med allt detta, vad var meningen med att världen skapades. Ja, människan deltog i gudarnas kamp. Gudarna var ganska lika oss själva. Hade sina trätor och konflikter. Men vad var meningen med hela detta? Och där är vad kristendomen sen kunde komma med ett svar. Men det finns ytterligare en faktor jag skulle vilja ta upp från järnåldern och forntidens tänkande, som också är ett viktigt tema genom idéhistoria. Det är platser där människor möts, där idéer möts, där handel sker, där, eller som här på platser på konferenser eller på universitet, där människor möts och träffas och korsar varandras väg, är viktiga
miljöer för hur där idéer skapas eller förändras. Handeln under vikingatiden när nordpor reser ner till romarriket, tar med sig föremål från romarriket. Här är en bronsstatyett, Venus från gräsgårdar, den kallats från romersk järnålder, som kan vara inköpt eller tagen, rövad eller fått som gåva som soldat nere i romarriket. Men på dessa handelsplatser där människor möts så byter man inte bara varor utan också idéer och tankar. Och de miljöerna tror jag är viktiga att titta på genom historien. Till höger där är en av Ingvarstenarna. Den här finns vid Gripsholms slott i Södermanland som handlar om Ingvar, den vittfarnes bror. Som hette Harald och det var hans moder Tola som hade låtit rista den här stenen efter honom. Där det står på stenen, det foro manligen fjärran efter guld och österut gåv örnen föda. Alltså dog på slagfältet. Det dog och söderut i Särkland, alltså saracenernas land i kalifatet. Så det visar någonting om de här omvärldskontakterna också människan har haft genom historien. Och har haft mycket mer resor och möten än vad vi egentligen kan föreställa oss. Vikingarna kom ju så långt som till Bagdad. En av de mest talande historierna tycker jag för det här märkliga kulturmötet mellan nordbor och bildade europeer eller araber sker vid Volga på 900-talet när Ibn Fadlan, ett arabiskt sändebud, ser och möter vikingar som har ett offer eller har en begravning av en av sina hövdingar i ett skepp. Och han beskriver dessa barbariska nordbor som inte tvättade händerna efter att tömt tarmen och låg med slavinnor i bodarna och så offrade de en slavinna vid den här begravningen. Så här är liksom ett möte av ett ganska, jag skulle nog faktiskt vilja säga det, väldigt eftersatt del av världen som var där vi lever idag, Norden. Och en högkultur som var den arabiska vid den tiden som hade algebra och geometri och astronomi, hade skrivkonst och avancerad religion. Men det trädde ju också in i Sverige. Också denna nya sätt att tänka. Det är kristendomen, den monoteistiska religionen. Förmodligen kan de första nordborna ha lärt känna att det fanns till en kristen lära på 1000-talet eller på kanske 200-300-talet efter Kristus under romersk järnålder. Och det handlar ju om en lång process egentligen som kanske tog minst flera hundra år, minst kanske 1000 år. Det är först på 1100-talet som kristendomen verkligen får ett fäste i Norden där den är organiserad. 1104 så bildades ju Lunds ärkestift och 1164 här i Uppsala. Det är då större delen av denna del av världen var kristet. Egentligen fortsatte det in mot 1300-talet då vi har kristendom över hela landet. Så att det är ju en lång process som tar lång tid. Och varför gjorde det? Kan man ju undra. Det är ju en väldigt svår tanke detta med kristendom. Och till en början så var det ju den segrande Kristus som betonades. Ni ser till höger där ett krucifix från Tryde i Skåne från 1160-talet. Och det är den segrande Kristus som övervinner döden trots sitt utmana döden. Och
denna bild av Kristus förändras under medeltiden till 1300-talet då vi ser den mer lidande Kristus med sårmärkena, och vi ska känna empati och medlidande för denna Kristus som har offrat sitt liv för oss. Men det som fanns i kristendomen, som kristendomen kom med, var ju en ny etik egentligen. En ny tanke om vad som är rätt och fel. I den fornordiska mytologin så, eller fornordiska tanken, så var det ju inför gruppen du stod till svars för om du gjorde någonting fel. Men medan i kristendomen stod det inte till svars för dina fel och dina goda sidor inför andra människor, utan inför Gud. Det var inför Gud du stod till svars för. Och denna etik, vad som är rätt och fel, är ingenting som vi förhandlar mellan människor, utan någonting som är av Gud dikterat och är sant överallt och alltid och gäller alla människor, inte bara din speciella grupp. Så det finns en universell etik som det kommer med. Och ett nytt känsloregister som var helt oförståeligt, obegripligt, absurt förmodligen för de fornordiska troende. Nämligen synd och försoning och förlåtelse och sånt som förmodligen var helt obegripligt för en viking. Men det som också är viktigt, som jag tror sätter igång en hel process i det fornordiska tänkandet, är tanken om någonting som är bortom människan. Att det finns en värld som är oberoende av människan. Man kan kalla det tanken om det transcendentala. Nämligen att det finns någonting som gäller alla människor överallt, alltid och för evigt, nedskrivet i en text, Bibeln. Det kan vara sanningen med stort S. Att det finns sanningar som gäller alla människor och gäller alltid. Det kan vara rätten som jag nämnde. Det kan vara skönheten, att det finns en skönhet som går bortom den jordiska skönheten. Det kan vara en kärlek som går bortom den jordiska, sinnliga kärleken. En kärlek till Gud. Och denna tanke om en annan tankevärld tror jag var en viktig faktor som gjorde att medeltiden exploderar i ett nytt tankemönster och nya tankar. Det som kristendomen kom med var ju dessa saker också. Tankeredskap som vi använder för att tänka med, nämligen böcker. Boken. Att i hela texter lägga ner våra idéer och tankar och minnen. Vi kunde, till exempel när jag skrev den här boken, mycket av det som finns i den boken finns inte längre i mitt huvud längre. Utan jag har lagt mina minnen i en text och kan förmedla den till andra som kan fundera kring den. Så i texten så kan du lägga ner minnen och komplicerade resonemang som du kan diskutera och gå tillbaka till och fundera kring. Du kan överföra information och erfarenheter som du inte har några kunskaper om. I Bibeln kan du läsa om ett land som du aldrig skulle kunna åka till. Det heliga landet och Jerusalem med dess djur- och växtvärld. Här till vänster är den äldsta liturgiska skrift som vi vet har använts i Norden. Det är den så kallade Dalbyboken från mitten av 1000-talet. Och till höger Skaramissalet från mitten av 1100-talet som förmodligen tillverkades i samband med installerandet av Skara domkyrka. Så i de här texterna så skulle du kunna tänka med. Men själva inledningen på
handskriftens historia eller bokhistorien i Sverige är 829. Det är då vi har de första beläggen för handskrifter i Norden, och det sker under Ansgars resa till Birka 829, då han tar med sig ett 40-tal böcker upp till Birka. Men på vägen upp så blir han överfallen av rövare och blir bestulen av alla dessa böcker som han skulle ha i sin mission. Så att svensk bokhistoria börjar i en bokstöld helt enkelt. Men de som kunde skriva och göra böcker hade också en makt och en som de kunde använda. Därför att under medeltiden så började man skriva brev och så kallade diplom och ägotexter där man la ner, byggde. Skulle du köpa mark så var man tidigare tvungen att ha ett muntligt avtal. Under medeltiden så går man över allt mer från muntligt till ett skriftligt avtal. Att det är det skriftliga avtalet som gäller när du köper mark. Och därmed, den som kan skriva texter får också en makt att äga. Och vilka hade det? Jo, klostren och kyrkorna. Och det finns ungefär 41 000 medeltidsbrev bevarade i Sverige. Det äldsta är från 1080 i avskrift, och det är ett brev från påven Gregorius den sjunde där han hälsar kung Inge välkommen till den romerska kyrkans gemenskap. Så där trädde Sverige in, kan man säga, i en europeisk kultur. Och det är denna bildningsvärld som människan träder in i. Latinet som ett europeiskt språk som användes för att kommunicera med andra. Med medeltiden så kom ju klosterkulturen med sina skolor, klosterskolor, men också katedralskolor och stadsskolor som bygger just på att utbilda yngre människor. Det gäller pojkar framförallt då, latin som användes för att träda in i denna europeiska bildningskultur. Och en av våra främsta, eller jag skulle säga vår främsta tänkare under svensk medeltid var Heliga Birgitta, som också ingår i en europeisk kultur. Hon var ju verksam i Sverige men reste ju tidigt ner till Rom och etablerade så småningom en ny klosterorder. Och här till höger ser ni en bild där hon rider in i Vadstena och ser en av sina himmelska uppenbarelser, ser en munk som klättrar upp för en stege och börjar argumentera mot Kristus i en debatt. Det här kallas frågornas bok, där han ställer kniviga frågor om ondskan i världen och lidandet. Varför finns det ondska och lidande i världen om Gud har skapat världen och allgod och allvis? Och det utformas nästan som en rättegång. Hon var ju lagmansdotter och såg detta som en debatt, en rättegång där till slut den här frågvise nyfikne prästen straffas. Han symboliserar det som är medeltidens tanken, nämligen skolastiken som förenar den antika tanketraditionen med den kristna läran och hur man med förnuftet skulle kunna använda sig av sitt tänkande. Men den här kombinationen av handskriften och det transcendentala leder till en också naturvetenskapligt intresse, där naturvetenskapen eller intresset för naturen var inte intressant i sig kanske, utan det att det säger någonting om Guds verk. Att det var egentligen en religiös gudomlig verksamhet att syssla med och lära känna naturen. Så vi kommer in i en ny världsbild. Det är lite svårt att se där till vänster, men det är den så kallade Kolbatsanalerna som användes mellan 1130 och 1170.
1990 vid Lunds domkyrka. Den nedre cirkeln där är egentligen en världskarta, en så kallad T-karta, där de tre världsdelarna Asien, Afrika och Europa är utsatta. Och där finns också Sverige med utsatt. Och det är den äldsta kartan vi har där Sverige finns utsatt. Och det är ju egentligen en mental karta över hur verkligheten borde se ut, eller hur verkligheten borde vara konstruerad i Guds tanke. Det är ju ingen karta som man reser efter. Uppe till höger är från Ärentuna kyrka från 1435. Är ju en del av skapelseberättelsen, hur människan är skapad av Gud vid ett visst tillfälle. De sju eller de sex skapelsedagarna beskrivs på dessa målningar. Liknande kan du se på många andra håll under medeltiden. Men världen är skapad för människan i ett visst syfte. Och där har vi denna mening med människans liv. Att hon ingår i en större historia från skapelsen till den yttersta domen. Och bara som ett bevis för att man tänkte sig att jorden var rund, så kan ni gå efteråt den här konferensen ner till domkyrkan här i Uppsala. På sydportalen finns det en relief från 1330-talet som visar just skapelseberättelsen där jorden är rund. Så att detta att jorden var platt var ingen som tänkte på medeltiden, utan även de vanligaste kyrkobesökare visste att jorden var rund. Men bara för att avsluta så... Så finns ju den här sökan efter mening i historien som kristendomen kommer. Att världen har en början men också ett slut i den yttersta domen. Och här är en av mina favoritbilder som beskriver de 15 tecken som föregår den yttersta domen. Och det är från kyrkor här omkring i Uppsala. Övergrans kyrka och Sånga kyrka och Sala sockenkyrka. Överst till vänster ser ni hur stjärnorna faller från himlen som ett tecken på att jorden snart ska gå under. Till höger hur stenar faller från himlen. Nedre bilden till vänster hur havet brinner och träden blöder och husen faller samman i jordbävning. Och slutligen längst ner till höger hur städerna brinner och faller samman. Så genom historien finns hela tiden den här tanken också om människan som befinner sig i den yttersta tiden. Och det är så man tänkte under medeltiden, att den yttersta domen är snart nära. Frågan bara var eller när den kommer inträffa. Denna tankegång kommer sen bli ännu mer betonad under reformationen, tanken om den yttersta domen och att människan befinner sig i slutet av världens historia. Och det är ofta så vi tänker som människor, att vi befinner oss i världens mitt. Och det är lite så vi tänker också idag, att vi känner att vi lever en speciell tid. Det är ingen vanlig alldaglig tid vi lever i, utan det är en speciell tid med sina specifika miljö och samhällsproblem och problem med krig och klimatförändringar. Så med det vill jag kanske avsluta och lämna över till möjlighet till några frågor om det.